Det är nice där. Jag är liksom the king of duckface. Det viktigaste när man tar en selfie, det är bara att man är helt enkelt är fabulous. Alla har en bra och en kanske mindre bra sida. Jag tycker verkligen det är superviktigt liksom. Bra vinkel, lagom plut, kanske lite allvarlig. Min bra sida när jag ska ta en selfie är här. Så min kind på något sätt är lite mer fyllig. Men alltså finns det något sätt speciellt det här är snyggt i en selfie? Typ såhär man ska få mer käkben. Jag skulle säga nej, för jag tycker alla är så himla olika. Jag menar jag tycker det är snyggt om jag gör någon såhär asgarv. Eller om man gör en bra duckface eller får in en snygg vinkel. Men det, jag tycker det beror på liksom. Jag brukar lägga lite huvud på sned, håret på ena sidan. Lyfta upp ögonbrynet lite grann, det ser lite så här lite klur, bara lite mysterious ut. Lite smajsande, köra Tyra Banks. Alla mina babes, både de svenska tjejerna, de norska och de danska, alla är så bra. Alla är liksom så här selfies babes. När jag själv tar en selfie så står jag oftast vid fönstret för att det är bättre ljus utifrån och in. Det här är min bra sida, så jag står oftast med kameran så här. Och då ska man gärna inte stå. Nej, nej, absolut inte så här. Du måste ju sträcka på dig. Fram med bysten, då är liksom värsta klyftan liksom. Fram med dem, ut med rumpan liksom. Äg the moment liksom. Så brukar jag oftast försöka visa skarpa ögon. Så man blir intensiv i ögonen. Och då brukar jag kisa lite grann. Försöka verkligen fästa ögonen på bilden. Jag har ingen så här jättebra sida, jättedålig sida, utan jag tycker jag ser ganska likadan ut från olika vinklar. Jag tänker inte på något speciellt, men jag brukar tänka lite smalare ögon och lite mer intensitet i blicken. Kör bara selfies, kör typ så här tusentals selfies och så bara raderar du liksom de som du inte tycker om och så sparar du ett par stycken och så försöker du bara liksom improve och bara bli bättre och bättre och bättre. Och övning ger färdighet liksom, så man kan bara öva, öva, öva. När jag tar en selfie så tänker jag bara att jag tänker inte, det bara det faller så naturligt. Jag har tagit så mycket selfies i mina dagar så att det bara faller så naturligt när det kommer fram en kamera. Men jag tänker också där när man ska hitta sin pose, om man tar en hel kropp. Ja. Ska man tänka på något speciellt med vad man har för kroppstyp? Ja, men jag absolut. Jag menar är man jag är liksom inte så nej, är man inte lång liksom och är man lite curvy liksom som en själv liksom. Jag tycker det är jätteviktigt att man försöker liksom sträcka på sig liksom, sjunka inte ihop eller dra inte upp axlarna eller liksom så att det ser ut som liksom någon har kapat huvudet och bara tryckt ihop det på en kropp liksom. Min bästa sida är på hur jag sminkat med mitt hår här. Idag är det här min bästa sida från det här hållet där inte luggen ligger. Nästa gång har jag luggen på den sidan och då blir det andra min bästa sida. Ljuset är typ det viktigaste tycker jag. Jag tycker det är skitviktigt. Du kan ta en bra selfie så brukar jag alltid gå dit där det är bra ljus så att ljuset blir bra. Och så ska du helst försöka få med så mycket av ditt ansikte. Jag tycker det här med duckface det är ganska ute. Så nu tycker jag det är ganska fint om man ler på sina bilder, fångar bra ljus på sitt ansikte. Det gäller ju verkligen att man kan sina poser. Och det är det som är så bra med mig, för jag har liksom bara en pose. Jag har mina solglasögon, jag har min pose och jag plutar. But first, let me take a selfie. Jag menar, hallå, kan det bli annat än fabulous? Lil Jazz här. Idag ska jag fixa mitt hår hos Bobby inför en gala. Jag brukar ju klippa mig hos Bobby så att han ska helt enkelt få styla håret i bal. Det blir liksom lite lockar och sådär. Häng med!